50 kilometers power, 993 turbo versus Ferrari F355. Nej, håll 50. Kör 50. Håll 50. 50, 50. Sen så väntar vi här parallellt. Får bara se kappen lite kanske. Så här. 50. Sen vi, jag ser till visionerna. Skär in här vänster. Ja. Vänta. Där. Men det är ingen Ferrari. Nej, det är inte det.